Ja, vi får väl se. Och hon blir nog rädd. Eller hur, Erik? Ja. Nu får du förklara vad du har gjort, Erik. Jo, vi har ju satt upp jättemånga, nästan som bomber. Och så om man drar ett snöre, då exploderar de. Ja. Och så mamma tog med snart hem. Och hon tog med öppna dörren. Och då har vi knutit, och då har vi ju fast den här i. Och då tar vi den och exploderar och mamma hoppar av brallorna. Vi får se om det blir så då. Ja, mamma kommer hem. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Du är en liten busig du, va? Men det var din idé. Var det min idé? Ja. Jaha, du. Var din idé. Så mamma, jag kan inte säga så att det var din idé. Nej, men hallå där. Ska du skylla på mig nu? Gör man sådär? Jag gjorde det just. Ja. Det Men du, funkar! ja, men hon hade ju byxorna på sig fortfarande. Ja, det var tråkigt.